Nu har vi precis varit hos Läkemedelsverket, ett av bastionerna för det här som kallas evidensbaserad vetenskap. Gurkmeja eller bikarbonat? Vad är bäst? Det finns självklart bra människor där inne, men de flesta är styrda av rädslan. Det är inte så lätt att komma in nu, utan de flesta sitter hemma i karantän eller på distans och arbetar. Men jag gör ett nytt försök, för det är alltid någon som öppnar dörren åt mig till slut. Man får aldrig ge upp. Ström på Vetenskapsradio, lämna ett meddelande eller skicka ett sms eller mejl. Så återkommer jag när jag kan. Tack! Så vi skickade upp till Läkemedelsverket och sen Livsmedelsverket och radion lite frågor. Och vi har fått svar på dem, men vill bara ha en liten kommentar på en och annan.